När 13.00 och kammaren inleder sitt sammanträde. Punkt 1. Återrapportering från Europeiska rådets möte den 29 april. Efter statsministerns information får en ledamot tillfälle att i ett inlägg om längst 2 minuter ställa kompletterande frågor eller göra kommentarer till informationen. Talmannen kan ge en ledamot ordet för ytterligare inlägg om längst 1 minut. Statsministern bemöter inläggen ett i taget enligt duellmetoden. Statsministern lämnar informationen från talarstolen på podiet. Ledamöternas inlägg och statsministerns svar på dessa tas från talarstolarna framför talmannen. Och jag lämnar härmed ordet till statsministern. Varsågod. Herr talman, Europeiska rådet enades då i lördag som riktlinjer för de kommande förhandlingarna om Storbritanniens utträde ur EU. Inga ändringar gjordes i förslaget, så riktlinjerna kunde faktiskt klubbas på 5 minuter. Och jag har sällan sett en så beslutsamhet och enighet på det Europeiska rådet. Det är ett tecken på hur högt vi alla värderar vår union, att den håller samman och får ett bra resultat. Uppskattar också att vi är 6 partier i Sveriges riksdag som ställde sig bakom texten och upplägget inför det här mötet. I sådana här viktiga frågor måste vi försöka hålla ihop. Nu är det bara Moderaterna och Sverigedemokraterna som förefaller vilja se ett svagare EU i de här förhandlingarna. Och var Sverigedemokraterna står i EU-politiken, det vet vi. Men det är nog minst sagt förvånande ändå att Moderaterna för en politik som varken sätter EUs eller Sveriges intressen främst. Herr talman, hur mycket vi än beklagar att Storbritannien har valt att lämna så är det bra att vi nu 10 månader efter folkomröstningen kan komma igång med utträdesförhandlingarna. Det är uppenbart att man från brittisk sida inte var riktigt klar över vad man ville med Brexit och de har behövt tid att samla sig och nu är vi alla angelägna om att gå vidare under ordnade former. Modellen med en stegvis förhandling stöds av alla. Vi måste börja med att få ett ordnat utträde för att i nästa fas börja dra upp ramarna för den långsiktiga relationen. Och det ska vi göra så snart vi anser att vi är överens med britterna om hur vi ska hantera utträdesfrågorna. Europeiska rådet avgör när det är dags att ta det steget. Vi ska ha en fast och rättvis hållning i förhandlingarna och vi har från EUs sida enats om att sätta våra medborgares, företags och medlemsstaters intressen främst. EU är med sin stora marknad oerhört viktig för Sverige och för svenska jobb. När vi i lördags beslutade om vår gemensamma inriktning i den här första delen av förhandlingarna lyfte jag 3 konkreta områden. För det första villkoren för de EU-medborgare som finns i Storbritannien och de britter som finns i EU. De som har fattat livsbeslut baserat på sin rätt att bosätta sig vad man vill i EU men som nu påverkas av britternas val att lämna unionen. De får inte göras till brickor i förhandlingen. Vi har nu bestämt att det är den första prioriteringen. För andra att britterna ska betala för de åtaganden som har gjort som EU-medlem. Och det är också ett sätt att värna svenska skattebetalares intressen. Det var inte bara jag som lyfte den ekonomiska uppgörelsen. Det blir säkert ingen lätt förhandling naturligtvis med britterna. Det blir det sällan när det handlar om pengar. För det tredje att vi redan nu skapar goda förutsättningar för en bred och vittomfattande handelsrelation. Vi står helt enkelt upp för tillväxt och frihandel. Vikten av gemensamma spelregler betonades av flera. Ett ambitiöst frihandelsavtal måste innehålla mekanismer som skyddar mot att britterna skaffar sig konkurrensfördelar genom dumpade skatter, miljökrav eller arbetsvillkor. Det är förstås vad både våra medborgare och företag har rätt att förvänta sig. Herr talman, det finns en missuppfattning hos vissa att vi skulle vara ute efter att straffa Storbritannien för att de valt att lämna EU. Det nämns från tid till annan här hemma, men kanske framförallt från brittiskt håll. Jag ser inte några sådana tendenser. Vi vill alla ha en god relation till Storbritannien också efter att de har lämnat. Men det är klart, det måste vara skillnad på att vara medlem och att inte vara det. Britterna har valt att lämna och det beklagar vi djupt, men det är deras val. Och i förhandlingarna som ligger framför oss är det självklart att vi har en skyldighet att sätta EUs och för min del också Sveriges intressen främst.
EU ser nu fram emot att ha en konstruktiv förhandling med Storbritannien i en anda av ömsesidig respekt. Vi är beredda att arbeta hårt tillsammans med britterna. Det är vi helt enkelt skyldiga varann. En nyckelroll kommer naturligtvis att spelas av kommissionens chefsförhandlare Michel Barnier. Vi har stort förtroende för honom och vi var många som tog tillfället akt i lördags att önska honom lycka till i det hårda arbete som väntar. Allra sist, herr talman, kan jag nämna att Europeiska rådet också fick information från Europeiska rådets ordförande Donald Tusk liksom kommissionens ordförande Jean-Claude Juncker om processen för att bestämma de nya hemorterna för Europeiska läkemedelsmyndigheten och Europeiska bankmyndigheten. Nästa steg blir att på Europeiska rådet i juni enas om processen framåt och beslut kan förhoppningsvis fattas under hösten. Vi kommer naturligtvis ifrån svenskt håll att fortsätta att verka för att läkemedelsmyndigheten hamnar i Sverige. Och nu är det, herr talman, som sagt allra viktigast för oss att vi fortsätter hålla ihop, att EU fortsätter att stå starkt inför framtiden. Vi har många viktiga frågor att leverera i. Och därmed, herr talman, var min återrapportering klar. Tack. Tack för det. Då går ordet för kompletterande fråga eller kommentar till Åsa Romson, Miljöpartiet. Varsågod. Får jag be ledamoten inta talarstolen här? Det är nya regler, stämmer. Så. Tack, herr talman. Och då inser jag också att de nya reglerna gör att man får stå här och prata med statsministern. Mycket trevligt. Tack, statsministern, för återrapporten från det Europeiska rådet. Det verkar ju ha varit en ovanligt smidig beslutsprocess, det här Europeiska rådet. Och det är kanske också bra att just när det gäller processen kring hur förhandlingarna ska ske med Storbritannien så är det ju av yttersta vikt att de EU-stater som ska förhandlas med Storbritannien är väldigt eniga. Så att jag tycker att det visade en bra inriktning. Men de här riktlinjerna säger en sak som jag skulle vilja fråga statsministern om, hur man ser på processen. Och det blir ju väldigt komplicerat under den här tiden som vi förhandlar, som EU förhandlar med Storbritannien om hur det här skilsmässoförfarandet ska se ut och så snabbt som möjligt ser hur man också kan gå vidare med de mer långsiktiga förhandlingarna kring det framtida avtalet. Under den processen så ska ju också EUs pågående arbete ske business as usual, så att säga. Och man ska också skilja på de processerna, att inom det arbetet där ju det pågår som vanligt och där Storbritannien tills dess, det datum där man inte är medlem längre, är fullvärdig medlem. Och det står, tror jag, om jag minns det rätt i riktlinjerna om att man ska hålla det här åtskilt och att allt ska pågå som normalt med Storbritannien vid bordet. Jag skulle vilja höra med statsministern hur, om det finns några särskilda områden där som man från regeringen ser att man behöver hålla lite extra ögonen på. För vi vet ju att Storbritannien som en stark samarbetspartner med Sverige i flera viktiga frågor. Med miljöfrågorna, klimatfrågorna, i budgetfrågor inte minst och en hel del andra frågor i EU har behövt Storbritannien som en stark drivande part. De kommer rimligtvis inte att vara samma starka part ens i det här business as usual i den tid när EU såväl också behöver hantera många andra stora frågor. Inte minst naturligtvis också på utrikespolitikens arena. Men också som vi ofta diskuterar i EU-nämnden, migrationsfrågorna och annat. Så att hur ser statsministern på den här processen medan Storbritannien fortfarande är med? Kommer det verkligen vara business as usual? Tack, statsministern. Varsågod. Tack, herr talman. Jag delar först uppfattningen om att det var väldigt bra att vi kunde nå enighet så snabbt. Det var en tydlig signal att det här var genomarbetat, genomtänkt och att vi då kunde offentliggöra det helt enkelt. Efter, jag tog knappt 5 minuter att vi var eniga. Det var en enorm styrka det. Den här diskussionen om hur ska skilsmässovillkoren se ut, så att säga, withdrawal, och hur ska framtida relationer, det är klart det är det som är den riktigt känsliga svåra balansen naturligtvis. Men vi är också väldigt tydliga med att, precis som Åsa Romson säger här, så länge Storbritannien är medlemmar av EU, tills den dagen man faktiskt de facto kliver ur, så är man på riktigt det, med alla dess skyldigheter och alla dess rättigheter. Och det innebär att vi kommer att, i de här frågorna som Åsa Romson räknar upp, budgetfrågor, miljöfrågor och andra, att fortsätta driva på som vanligt.
För där i det avseendet ska det inte vara någon skillnad. Det som kommer att bli viktigt är att se ut när är det EU-28 och när är det EU-27. Så att man tydliggör vilken situation som råder vid vilket tillfälle. Och därför är också Europeiska rådets ordförande och naturligtvis alla medlemsstater noggrann med att vi inte behandlar andra frågor när vi sitter exempelvis EU-27 än de som EU-27 ska behandla. Det fanns en del önskemål inför det här Europeiska rådet nu i lördags att också ta upp andra frågor på dagordningen när vi ändå var där. Men där var Europeiska rådets ordförande mycket, mycket noggrann med att det här är EU-27. De här frågorna som man ville ta upp, de måste behandlas när EU-28 är samlade, inklusive Storbritannien, för de är också fullvärdig medlem. Så jag bedömer ändå att om än det kan naturligtvis uppstå svårigheter mellanåt, att vi kommer att kunna hålla den rågången, och det är den som är viktig. När samlas EU-27 för deras frågor och EU-28 för deras frågor? Tack, Åsa Hansson, Miljöpartiet. Varsågod. Tack så mycket. Det låter bra att höra att också rådets ordförande var tydlig med det under det här mötet. Jag tror att det kommer vara en svår balansgång att ta. Särskilt naturligtvis när det gäller att även EU måste börja diskutera en framtidsbudget till exempel. Och den är ju ganska, eller delvis beroende av hur utträdesavtalet blir med Storbritannien. Och där blir väl en mellanting. Men de frågorna får vi väl helt enkelt följa. Mm. Det jag skulle vilja skicka med och ställa en ytterligare följdfråga om är väl kanske på utrikespolitikens område. För där ser det som oerhört viktigt i de tider vi har att EU kan fortsätta så starkt som det bara går. Hålla en enig linje i alla de olika relationer och utrikeskonflikter som just nu pågår, både i Europas närhet och längre bort. Och där är naturligtvis Storbritanniens aktiva deltagande och också aktiva kraft av största vikt. Så följdfrågan är ju då till statsministern om de frågorna. Jag vet att det fanns anledning bland annat kanske att prata om Makedonien när ni sågs nu. Men hur utrikespolitiska frågor, hur känns Storbritannien där? Tack, statsministern, varsågod. Tack. Ja, Storbritannien vill ju vara, precis som vi andra har uttryckt också, vi ser den relationen mellan EU och Storbritannien i framtiden när de har lämnat som viktig också ur det här perspektivet. Det gäller både utrikespolitik men också hur vi bekämpar terrorism, organiserad brottslighet och så vidare. Där finns det några som menar på att ja, så avgörande del har Storbritannien inte spelat i det här EU-samarbetet på de här områdena. Och det kan man naturligtvis räkna på olika sätt, hur mycket har man bidragit med olika samarbeten och så vidare rent finansiellt. Men min uppfattning och svenska regeringens uppfattning är att det är viktigt att vi behåller den relationen också med Storbritannien. Det är klart att vi sammantaget i Europa är starkare om EU och ett framtida Storbritannien utanför EU kan samarbeta också utrikespolitiska frågor. Så att jag vill nog ändå att vi ser den potentialen helt enkelt. Tack. Då går ordet till Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. Tack också statsministern för återrapportet från detta korta men effektiva möte. När det gäller själva processen om utträdesförhandlingarna så menar vi att det är en rimlig process man pekar ut, att regeringen har hanterat det väl. Vi har ingenting att invända mot hur det ser ut att gå till. De svåra frågorna kommer ju sen när vi närmar oss den politiska substansen i utträdet. Och då finns det en rad svåra avvägningar att göra. För Vänsterpartiets del så är det viktigt att inte i onödan resa hinder mellan Sverige och EU å ena sidan och Storbritannien å den andra. Vi vill göra livet enkelt för svenskar som bor i Storbritannien, för britter som bor i Sverige. Vi vill att det ska fortsätta finnas en möjlighet att bo i varandras länder. Att det ska vara möjligt att arbeta, handla utan att resa onödiga hinder. Helt enkelt det man brukar kalla en mjuk Brexit. Jag tycker att regeringen har varit väldigt försiktig med att uttala sin egen politiska vision med hur det här samarbetet ska se ut i framtiden. Och jag tror att det saknas och jag tycker att det skulle behövas att regeringen uttryckte sig mer politiskt. Jag tror inte att det blir bra att lämna det här till en konservativ regering i Storbritannien och till EU-kommissionen som har delvis andra intressen. Sverige har inte heller deltagit i förberedande möten som en del andra länder har hållit. Och vi ser nu i Storbritannien hur denna fråga seglar upp som en av de stora valfrågorna i det kommande valet. Då faktiskt Labour har en mycket mer, som jag tycker, rimlig hållning där man inte vill resa hinder för möjligheten att arbeta i varandras länder eller handla mellan varandra. Och de är väldigt tydliga med det och det är en skillnad gentemot Tories. Och jag har full respekt för att statsministern inte vill
föregripa britternas beslut. Men vad är Sveriges hållning? Är det inte bättre för Sverige att ha den linje som Labour har i Storbritannien? Det vill säga att vi ska inte onödan resa hinder för samarbetet mellan våra länder. Det måste ju ändå vara Sveriges regerings uppgift att formulera. Tack. Tack, statsministern. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Ja, det är precis den här politiska substansen där det kommer att stå avvägningen som sagt mellan utträdesvillkoren och den framtida relationen. Och det är därför det är så viktigt att vi har en förhandling som är indelad i de här två faserna med möjlighet att för Europeiska rådet att fatta beslut när vi ska gå in i fas 2, alltså ramförhandlingarna om de framtida relationerna. Jag delar inte uppfattningen att det varit otydligt. Redan väldigt tidigt i den här diskussionen så har vi varit tydliga med, och också resten av medlemsstaterna, nu är det först medborgarnas villkor som måste redas ut. Som jag sa också i återrapporteringen här, så är det som är viktigt att de nu som har gjort livsavgörande beslut, att det blir så lite skillnad som möjligt för dem. Och därför är det nummer ett, men också företagen som medlemsstaternas. Och därför behöver vi klara ut de här utträdesvillkoren på ett bra sätt. Vi har alltid sagt till Storbritannien, det gjorde nog den förra regeringen och det gör den här regeringen, att vi vill ha en bra relation och har en bra relation med Storbritannien, och därför ska vi fortsätta verka för det. Så fort den här diskussionen om folkomröstningen kom upp så hade jag ju också samtal med dåvarande premiärministern David Cameron precis på det temat. Och att Sverige, vi är like-minded i ett antal frågor. Så det så beklagar vi resultatet av folkomröstningen, men vi måste naturligtvis respektera det. Och har på tidigt stadium sagt till den brittiska regeringen att vi vill gärna bidra som en pragmatisk partner i den här diskussionen. Om vi kan göra något för att det här blir så bra som möjligt så ska vi göra det. Och det är klart, vi i svenska regeringen har ingen som helst ambition. Det finns ingen ambition att vi ska krångla till det på något sätt. Däremot så måste vi vara tydliga på att vara medlem i en förening och att inte vara medlem i en förening, det är skillnad. Därför som jag sa på EU-nämnden i fredags så finns det ingen annan förening där man kan vara medlem eller inte medlem så får man samma villkor. Det finns ingen sån förening, så i den meningen måste det bli en skillnad. Tack. Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. Jag tackar statsministern för svaret. Jag hade önskat att Sveriges regering var mer offensiv. Att man hade pekat på möjliga lösningar. Och det här är ju en politisk fråga, det är inte en administrativ fråga. Vi har i Norden två länder som har valt att inte vara med i EU, tre länder som är med i EU. Vi har ett utmärkt samarbete med varandra trots de här olika valen som vi har gjort. En möjlighet skulle kunna vara att man öppnar dörren för att omförhandla det EES-avtal som EU har med Norge och Island till en gemensam lösning som skulle kunna förbättras jämfört med idag, öppnas för Storbritannien, lösa många av de här praktiska problemen som finns. Då skulle vi få en nordisk modell där Norden så att säga har samma samarbetsform med britterna och där vi vet vad vi gör oss in på. Sen kan den förändras efterhand. Och jag saknar den här typen av visioner eller idéer från regeringens sida om hur man ska kunna hitta den här ordningen där vi ska kunna samarbeta som goda grannar. Risken är att det här trasslas till av de som inte har intresse av den här öppenheten. Så jag skulle önska en mer offensiv hållning från regeringen. Tack. Tack, statsministern. Varsågod. Tack, herr talman. Med all respekt så tror jag den största risken för att trassla till det är precis den diskussion som Jonas Sjöstedt nu för. Storbritannien har varit väldigt tidigt från början. De vill inte ha någon lösning som någon annan har. De vill ha en lösning som alla Storbritannien. De vill ha sin egen lösning. Och då är det rimligt att de själv får definiera den. Vad är då den? Vi kan sitta och filosofera om allehanda lösningar, olika modeller, och ägna mycket tid åt detta. Men så länge UK själv inte har bestämt, hur vill de ha det? De har bestämt att de vill inte ha någon annan lösning än den som nu föreligger. Ingen av dem, de vill ha en egen. Och då är det rimligt att vi för diskussioner med dem, så kan man hålla på med vilka filosofiska teorier man vill. Men det är det som gäller. Och vi finns där, de vet om det, Storbritannien. Det pratade både med dåvarande premiärministern, med den nuvarande premiärministern. Sverige vill och kommer att söka en så bra relation som det går mellan EU och Storbritannien och mellan Sverige och Storbritannien. Tack. Då går ordet till Pavel Gamov, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman, jag vill tacka statsministern för återrapporteringen från EUs toppmöte om Brexit. Från Sverigedemokraternas sida så är det viktigt nu att medlemsavgiften för Sveriges del inte ökar på grund av Storbritanniens utträde ur unionen.
Som bekant är Sverige redan idag en av de största nettogivarna till EU per capita. Och nu med Brexit finns det all anledning att befara att vår redan skyhöga avgift kan komma att öka ännu mer. Inte minst med tanke på att Storbritannien också varit en stor nettogivare och att man från EUs håll sedan tidigare planerar för att ta in fler medlemsländer med en mycket undermålig ekonomi. Snarare är detta ett yppligt tillfälle att minska EUs totala budget och exempelvis antalet ledamöter i Europaparlamentet eller varför inte EUs jordbruksstöd och andra områden där det finns stor besparingspotential. Sverige som medlemsland har ju vetorätt i den här frågan och om den politiska viljan bara finns så kan statsministern se till att Sverige inte drar nitlotten ännu en gång. Min fråga till statsministern är därför följande. Hur kommer Stefan Löfven att garantera att Sveriges redan idag väl tilltagna medlemsavgift till EU inte ökar ännu mer i och med Brexit? Herr talman, jag vill också nämna några ord om de här två faserna som diskuterades på Europeiska rådets möte. Vi från Sverigedemokraternas sida förstår inte varför man ska avvakta med att förhandla med Storbritannien om framtida handelsavtal. Vi ser inte alls någon anledning till att skjuta det framför sig, utan tvärtom är det viktigt för samtliga inblandade, men framförallt för EU, om unionen ska bli tagen på allvar, att inleda just förhandlingar om frihandelsavtal med Storbritannien. I slutändan behöver EU Storbritannien mer än vad Storbritannien behöver EU, och att då gå i öppen konflikt med Storbritannien ser vi som direkt kontraproduktivt. I ett sådant läge så kommer Storbritannien endast att vända sig till andra marknader. Tack, statsministern, varsågod. Tack, herr talman. Ja, regeringen har varit tydlig från första start att Storbritanniens utträde det innebär att vi får i EU rätta mun efter matsäck och då får man helt enkelt ta det på ambitionerna därför att vi menar på att Sverige ska inte ha någon högre avgift i den kommande budgeten. Men det här är en diskussion som förs inom ramen för den nya fleråriga budgeten. Den förs inte inom ramen för det här, så det får vi återkomma till. Men det blir samtidigt lite märkligt när å ena sidan Sverigedemokraterna är väldigt måna om den principen. Men samtidigt så säger man att Storbritannien, vi borde sätta oss förhandla med Storbritannien om ett kanske förmånligt av frihandelsavtal innan en Storbritannien har fullgjort sina ekonomiska åtaganden. Det rimmar lite illa. Om jag satt på den sidan då och förhandlade så skulle jag vara jätteglad. Inga åtaganden krävda, men jag får ett väldigt bra avtal ändå. Det är utav det skälet bland annat som vi först ska föra diskussionen om utträdesvillkoren. Däribland de ekonomiska åtaganden som redan nu ligger på Storbritannien, att de fullföljs. Och sen vid det tillfälle där Europeiska rådet finner att nu har vi kommit så pass långt till de diskussionerna. Alla detaljer behöver inte vara uppfyllda, men principerna för detta, vi känner att nu bär det. Då först kliver vi in i nästa förhandling. Ramvillkoren för själva utträdet. För den framtida relationen. Och de villkoren kommer heller inte att i detalj fullgöras förrän Storbritannien faktiskt är ett tredje land. För det är först då när man inte är med som man kan sluta sånt avtal. Man kan inte sluta ett avtal med en medlem på det sättet. Så den taktiken här med den strategin med de här två faserna är oerhört viktig. Att vi ser till också att Storbritannien följer sina åtaganden. Det finns ingen fribiljett i det här. Tack. Pavel Gamol, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman, jag vill tacka statsministern för svaren på mina frågor. Jag kan dock konstatera att det är faktiskt så att EU behöver Storbritannien mer än vad Storbritannien behöver EU. Storbritannien kan vända sig till andra marknader om man nu vill bestraffa britterna på det här sättet och avvakta med förhandlingar om frihandelsavtal. Jag ser det, och mitt parti ser det som direkt kontraproduktivt, att EU vill sätta sig på tvären och att även Sveriges statsminister vill sätta sig på tvären på det här sättet och avvakta i flera år möjligtvis med de här förhandlingarna om frihandelsavtal. Det är absolut en process som kan löpa parallellt med utträdesprocessen som vi ser det. Avslutningsvis, herr talman, så är det så att Stefan Löfven vill inte använda sin vetorätt. Sveriges statsminister vill inte använda sin vetorätt för att garantera att Sverige inte får en högre medlemsavgift. Jag känner mycket väl till att det här är en förhandling som kommer tas med den nya budgeten. Men Sverige har ändå vetorätt här och Stefan Löfven kan, om man vill, garantera att Sveriges medlemsavgift inte kommer att öka. Tack, statsministern. Varsågod.
1. EU efter att UK har lämnat kommer att bestå av ungefär 450 miljoner invånare. Det är den största marknaden. Att påstå att EU behöver Storbritannien mer än Storbritannien behöver EU, det är ingen annan som håller med om det. Ingen. När nu kommissionen berättar för oss också att vad händer efter det här nu diskussionen med Brexit och när USA nu agerar annorlunda. Jo, alla andra kontinenter vänder sig till EU och säger ni är intressanta. Det är mer vi vill att göra och utöka kontakterna. Dessutom menar jag att det är naturligt att när Sveriges regeringschef sitter där bland de andra EU-27 och ska inleda en sån här förhandling så ska vi titta för det första på EUs intresse och Sveriges intressen. Det är min skyldighet, inte den andra sidans i första hand. Men vi är också väldigt tydliga med att den relationen med Storbritannien vill vi ha en bra sådan. Det är den framtida relationen vi ska ha, så bra som möjligt. Men mitt första intresse är Sverige och EU. Tack, då går det till Marie Granlund, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för det, herr talman, och jag vill också tacka statsministern för återrapporteringen från Europeiska rådet om Brexit. Det är ju bra att de här förhandlingarna nu verkligen kommer igång, även om det är väldigt sorgligt att det ska behöva bli på det här sättet. Och det kommer väl att ta väldigt lång tid också att förhandla fram det här, för det här är ju inga enkla saker, verkligen inte. Jag tycker de prioriteringar som regeringen har lagt fram är väldigt bra. Och det visar ju också på komplexiteten. Det handlar om våra medborgare som bor i Storbritannien. Det handlar om EU-budgeten. Det handlar om handelspolitiken och självklart väldigt mycket mer. Men just det här med att 100 000 svenskar bor i Storbritannien är ju någonting som vi verkligen måste värna. De har bosatt sig där under helt andra premisser och nu kan man läsa om och höra om helt absurda saker om att man ska fylla i 85-sidiga formulär och annat och att man också inte alls bland vissa känner sig välkommen i Storbritannien längre. Jag antar att även andra nationer då har problem på samma sätt med det här. Så jag skulle vilja fråga statsministern, kom det fram någonting nytt på det toppmötet om just hur man ska behandla utländska eller personer som kommer från ett annat land som bor i Storbritannien, hur man ska behandla dem efter Brexit? Sen har vi då budgeten och det är klart att det kommer ju vara en väldigt viktig och svår och tuff förhandling. Storbritannien, man räknar med att ungefär 60 miljarder euro är som man ligger ute med pensionsutbetalningar, åtagande i EU-budgeten och så vidare. Var det någon mer ingående diskussion om det här, som hur man ska kunna lösa det här? Tack, statsministern. Varsågod. Tack, herr talman. Först om de 100 000 svenskarna i Storbritannien och vice versa britterna i andra EU-länder. Så det fanns ingen mer detaljerad diskussion än att vi har ju sedan tidigare konstaterat, det sa Theresa May på tidigt stadium och det har ju vi andra uttryckt också, att nu gäller att värna dessa medborgare. Storbritannien är också många, tror det är någonstans över 1 miljon medborgare som finns runt om i EU-länderna, så att båda har ett intresse av att se till att de här människorna inte drabbas hårt och att villkoren blir så lika som möjligt som de är nu, eftersom de här har gjort, som jag sa, livsavgörande beslut. Jag har också hört om det här med de 80-85-sidiga ansökningarna. Det var inget som vi diskuterade där, men vi har helt enkelt utgått ifrån att det båda har uttalat, både från EU:s sida och Storbritanniens sida, EU-27 ska jag säga, och Storbritanniens sida, att vi har den ambitionen att medborgarna ska kunna leva i så stor säkerhet som möjligt och så bra villkor som möjligt, liknande de som är nu. När det gäller de ekonomiska åtagandena gjordes inga nya bedömningar eller någonting utav det. Det är ju en siffra som används vid ett tillfälle. Därefter har man varit lite mer försiktig med att använda någon exakt siffra. Men däremot principen som sådan, att det som redan är gjort, så att säga, åtagande i budget eller åtagande som inte har hunnit realiseras men ändå som är ett åtagande, eller vad gäller tjänstemäns pensioner, sådana ska fullföljas. Så det ingår i den här förhandlingen. Tack, Marie Granlund, Socialdemokraterna. Varsågod.
Tack för det, herr talman. Jag vill också tacka för svaret från statsministern. Nej, och det är klart att det här med budgeten, att det som man en gång har bestämt, det måste ju fortfarande gälla. Och vår målsättning, den svenska regeringens målsättning, är ju att också hålla nere EU-medlemsavgiften. Och då måste ju som sagt britterna stå till det som man har varit, de själva har varit med om och beslutat. Jag skulle också vilja... I de här slutsatserna finns också skrivningar om det här med social dumping. Och det är ju en fråga som jag tycker är väldigt viktig och som jag då förstår att man har ingående diskuterat i EU-kretsen, att nu får ju inte det här leda till att man försöker konkurrera med den typen av saker. Och skulle jag bara vilja höra, var det någon mer diskussion om detta, och finns det också här en bred enighet i EU-kretsen kring att motverka social dumping? Tack, statsministern. Varsågod. Tack, herr talman. Ja, den enigheten är monumental, kan jag säga. Det finns ingen som ifrågasätter det, utan det är oerhört viktigt att när vi nu i den stund vi bygger upp en ny relation, en handelsrelation i ett avtal med ett nytt tredje land, så att säga, då måste det bygga på precis det här, att vi inte dumpar varandras villkor. För skulle man tillåta i ett frihandelsavtal den andra parten att göra det, ja, då hotar vi svenska företags intressen. Vi hotar alla EU-27 medlemsstaters intressen. Och det vore inte speciellt klokt. Utan här gäller det att se till att få ett avtal som är bra, men som också bygger på att man då inte har möjlighet till dumping. Tack. Då går det till Eskil Erlandsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, herr talman, och tack statsministern för redovisningen. Jag nämnde vid EU-nämndens sammanträde vikten av att vi håller samman i Sverige, vikten av att vi håller samman inom EU-27, men också att vi är på det stora hela ense mellan EU-27 och Storbritannien, bland annat för alla de människor som vistas på ömse sidor om de kommande gränserna i Europa, vilket jag i sig beklagar. Risken är ju att många av de här människorna kommer till att hamna i ett limbo. Och jag säger detta mot bakgrund av att det har både i svensk och internationell press rapporterats om ett möte mellan premiärminister May och kommissionens ordförande Juncker den 26 april. Där det enligt de här pressuppgifterna då rapporteras kring att Junckers uttalande efter mötet är att chansen att uppnå ett avtal med Storbritannien är mindre än 50%. Min fråga blir i det här sammanhanget då till statsministern. Nämndes det på något sätt vid det europeiska rådet något omkring det här arbetsmötet som var mellan kommissionens ledning och den brittiska premiärministern? Jag säger detta inte minst med tanke på alla de människor som har familjer och vistas på ömse sidor om en kommande gräns i Europa. Tack, herr talman. Tack, statsministern. Varsågod. Tack, herr talman. Jag först åter, när det gäller medborgarna så är både EU-27 och Storbritannien uttalat tydligt att vi ska göra absolut vad vi kan för att de ska ha så lika villkor som möjligt som idag. Helst helt ograverade villkor. Jag har också hört om det där eller läst, fått mig redovisat mediebevakning av det där mötet och kommentarer. Jag kan inte kommentera just det. Men däremot så har det ju ibland framskymtat att det finns kanske en olika bild av hur långt har Storbritannien kommit i sina funderingar om Brexit, vad det faktiskt innebär och inte innebär. Så den diskussionen finns, men det var ingen som sa att som exempelvis de här mindre 50% sannolikhet att vi ska nå ett avtal, det var inte ens uppe, utan nu har vi fastslagit de här riktlinjerna, hur ska kommissionen arbeta vidare med direktiven, förslag som ska tas av allmänna rådet, och sen så ska det igång förhandlingar. Och vi är fast beslutna av att arbeta hårt för att nå ett bra resultat. Och det var det som diskussionen rörde, inget om att det inte skulle gå, helt enkelt.
Tack. Eskil Erlandsson, Centerpartiet. Varsågod. Tack, herr talman. Jag förutsätter att statsministern kommer till att fortsätta att arbeta för allt i det här sammanhanget, men speciellt för de människor som vistas på ömse sidor om en kommande gräns i Europa. Så över till skatterna då, apropå den omtalade paragrafen 20. Jag är av uppfattningen att skatter är ett konkurrensmedel företag, men också länder emellan. Var går gränsen kring när någonting blir dumping? Vi kan vara överens om att man ska inte dumpa och ha oskäliga villkor, men var är gränsen någonstans enligt statsministerns uppfattning kring hur olika skattenivåer till exempel kan vara mellan länder? Tack, herr talman. Tack, statsministern. Varsågod. Tack, herr talman. Först, ja, vi kommer att arbeta först för medborgarna. Det är fastslaget i de här riktlinjerna och så kommer det att vara. Jag tror ingen kan stå upp och säga att precis här går gränsen för dumping. Vi är exakt någon procentsats eller inte. Här nämns skatter, här nämns miljökrav och här nämns andra sådana faktorer som skulle kunna bli föremål för dumping när man på ett aggressivt sätt säger att nu kommer vi att rejält sänka skatter eller miljökrav eller andra krav, arbetsvillkor för att uppnå en konkurrensfördel. Det var Storbritannien själva som förde detta på tal som en möjlighet i den nya relationen. Men det där får ju bli föremål precis som allting annat i den här. Vad är det då i den här förhandlingen? Hur ska den nya relationen se ut? Inkluderande att man inte har dumping som ett konkurrensmedel på det sättet. Tack. Då går det till Desiree Petrus, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman, och tack statsministern för genomgången av detta möte som uppenbarligen gick väldigt snabbt. Det var ju bara några minuter har jag förstått det. Trots att det var 27 ledare som skulle fatta ett beslut om ett dokument. Och man vet ju själv hur det är när man sitter med dokument och alla ska vara med och tycka till. Men här var det väl förberett och väl genomgånget och det var en enighet som visade som var viktig. Men samtidigt så står det också i dokumentet att mycket av frågan kring Brexit skapar oro inför framtiden. Vad ska hända? Är det flera länder som kommer att vilja gå efter? Jag hör en del, tror det var Macron, sa häromdagen att det kan bli ett Frexit om vi inte sköter korten rätt. Och därför är det ju viktigt att vi får till bra avtal och att man ser att EU kan hålla den här enigheten. Och fred och välstånd har ju varit ledstjärnan, tycker jag, för EU och måste vara det även fortsättningsvis. Samtidigt så kan det ju förstås inte vara samma förutsättningar för Storbritannien som tidigare. Det är ju ändå ett samarbete som kräver medlemskap annars. Men vi behöver varandra. Och vi kristdemokrater ser positivt på de riktlinjer som antogs med medborgarfrågorna, ekonomiska uppgörelsen och handelsavtalet. Men samtidigt så måste vi hålla också EU-avgiften nere. Men en fråga som ju var kanske delvis anledningen till Brexit var ju migrationsfrågan. Den ingår ju inte i det här avtalet. Men vad anser statsministern nu behöver göras för att inte fler länder ska lämna EU och att vi får ytterligare Brexit-länder inom Europa? Tack, statsministern. Varsågod. Tack, herr talman. Jag först var själva det formella mötet för beslutet. Det tog nog 5 minuter, men sen diskuterade vi naturligtvis hur ställdes frågor och diskuterades allmänt. Men det är på det temat som jag har redovisat för riksdagen. Men vad behövs med? Ja, det har vi haft uppe tidigare. Det är det här. Jag menar att EU har nog för mycket betraktats som det här är liksom för marknaden och för kapitalet och för lite för människorna. Och det är trots allt människorna som på riktigt gör skillnad i. Det är de som levererar arbete och välstånd. Så att jag tror att exempelvis att vi kan se till att klara av migrationsfrågan. Att vi får ett EU-27 som samlar sig nu kring hur ska fördelningen av ansvaret se ut. Att alla tar ansvar, inklusive för mottagande. Vi ska klara av säkerhetsfrågorna, det som har med att bekämpa terrorismen på riktigt, organisera brottslighet, det är den typen av säkerhetsfrågor. Men det behövs också en social dimension där människor
tydligare känna att det här är faktiskt till också för vårt framtida väl. Och det är det ju i grunden, därför att det här är en enorm ekonomisk möjlighet för Sverige med medlemskapet, att vi har tillgång till den här marknaden. Så i grunden så är det det. Men det är för få som känner att den sociala dimensionen är med. Och därför är jag glad nu att det är så många som bejakar den här sociala pelaren som kommissionen nu föreslår, att vi börjar arbeta med de frågorna, så ser också enskilda medborgare i de olika länderna att det finns också med. Hur får vi tillgång mer till arbete, till utbildning, till en trygghet när vi är utan arbete och så vidare och så vidare. Jag tror att det är dags för nu för det klivet att visa på riktigt att det här är inte bara för företag och kapital. Det här är naturligtvis för alla medlemsstaters medborgare. Tack. Desiree Pethrus, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman, och tack för svaret. Jag tror ändå, jag vill ändå fortsätta lyfta lite migrationsfrågan, därför att jag tror att om vi ska kunna nå framgång även i det här avtalet, så är frågan om migrationen och hur vi ska lösa de frågorna kommer vara viktigt även för det här avtalet och även för att alla ska hålla ihop. Så därför tror jag det är någonting också, den här säkerhetspolitiska aspekten. Vi kommer behöva Storbritannien. De har en stark försvarsmakt. Så det vore intressant att höra om statsministern har någonting att kommentera, om det också har säkerhetspolitiska dimensioner, de här Brexit-förhandlingarna. Och sen så ska ju alla jobba transparent, vi ska hålla ihop, alla förhandlingarna ska ju gå så att säga, med alla länder tillsammans. Men är det rimligt att tro hur man ska kunna övervaka, eller hur ska man kunna övervaka att inte olika länder springer och gör egna förhandlingar med Storbritannien, utan att man verkligen håller ihop EU för ett bra avtal som alla kan komma till del utav. Tack. Tack, statsministern, varsågod. Tack, herr talman. Jag delar synen på migrationsfrågan. Den kommer att vara viktig. Ingen tvekan om det. Sen är det ju vad gäller försvar och andra frågor. Ska jag säga. Det står ju då i riktlinjerna att vi ser gärna ett samarbete utöver handelsfrågor. Däribland menar jag att försvars- och säkerhetsfrågor är av stor betydelse. Därför att det mer vi kan göra för medborgarna, ju bättre är det naturligtvis. Så jag är helt övertygad om att där har EU och Storbritannien ett ömsesidigt intresse av att utveckla också den typen av frågor. Hur man övervakar enskilda länder, ja, det är kanske lite svårt. Men jag känner genuint det här när vi sitter i EU27, att alla är på det klara med att det här, ett lyckat resultat, det förutsätter att vi agerar enigt. Det är det som är huvudnyckeln här. Så att jag tycker ändå att jag kan säga på goda grunder att det är alla länders ambition, att vi måste förhandla tillsammans. Så det kommer ju framgå ganska snabbt om något annat sker. Tack. Då går det till Ulrika Karlsson i Uppsala, Moderaterna. Varsågod. Tack, talman. Och tack, statsministern, för återrapporten. Statsministern kritiserade ju oss moderater tidigare för att vi har tyckt till om detta. Men då vill jag vara tydlig med att säga att för oss moderater så är det viktigt att snabbt kunna ge medborgare och företag såväl i Sverige som i andra EU-länder och i Storbritannien tidiga svar med vad som kommer att hända. Vi kan inte glömma bort att Storbritannien är ett av Sveriges största exportländer och 100 000 svenskar bor där. Och då är det viktigt att vi kommer igång med snabba svar så att människor, företag och handel får veta vad som kommer att hända. Kan man leva? Kan man bo? Kan man arbeta? Kan man handla på ett sätt som man kanske gör idag? Och förutsättningen för det är parallella processer. Och efter det här toppmötet så hade det ju ordförande för Europeiska rådet Donald Tusk en presskonferens direkt efter toppmötet. Och då så sa han om parallella processer, it will not happen. Det skulle betyda att medborgare och företag inte kommer att få tidiga svar. Så då vill jag fråga statsministern, hur ser statsministern på Donald Tusks uttalande, och tog statsministern i samband med toppmötet upp frågan om vikten av tidiga svar och därigenom också parallella processer så att människor faktiskt kan veta vad som kommer att hända i deras liv? Tack, statsministern, varsågod. Tack, herr talman. Ja, jag gjorde det precis med en liknande fråga, därför att vi behövde prata också där vid bordet om just detta. Därför att vi är överens om att vi ska börja
en förhandling om själva utträdesvillkoren. Och där ingår inte minst de ekonomiska åtaganden som jag har talat om. Men naturligtvis medborgarnas villkor. Hur ska det se ut nu för alla de medborgare som bor i UK respektive i EU27? Och när det, då är det så här. Det kommer inte att ske att man parallellt förhandlar i de frågorna hela tiden. Det var det Storbritannien ville, att man lägger in det i en enda förhandling. Det kommer inte att ske. Däremot så kommer det påbörjas fas 1, och där är utträdesvillkoren. När de har kommit så pass långt så att vi principiellt kan säga nu vet vi var de kommer att hamna på principnivå, och då får Europeiska rådet avgöra när så har skett. Då kan man påbörja också ramvillkoren för den framtida relationen. Så i den meningen så kan man ha två förhandlare igång, men fas 2 kommer inte att starta förrän den första fasen har kommit så långt att vi känner trygghet i den delen. Och jag är helt övertygad om att det är rätt att göra det. Och vi har ingen anledning att dra på det här i tid, men vi ska ha ordning och reda också. Och vi ska inte försätta oss själva i en onödigt svår situation, utan vi ska, menar jag, för komplexiteten i det här, och det var Donald Tusk också uttalar, att för komplexitetens skull så är det bäst att vi reder ut så mycket som möjligt, eller så mycket som vi behöver göra på principiell nivå i fas 1 innan vi påbörjar fas 2. Jag tycker det är helt rätt väg att gå. Tack. Ulrika Karlsson i Uppsala, Moderaterna. Varsågod. Tack för svaret, men jag fick ändå inte svar. Hur ser statsministern på Donald Tusks uttalande "It will not happen"? Det är rätt så skarpt. Det skulle betyda att medborgare och företag riskerar att stå utan svar väldigt länge. Och här om veckan så hade också Storbritanniens premiärminister Theresa May ett möte med kommissionens ordförande Juncker för att diskutera Brexit-förhandlingarna. Och vi har ju fått signaler om att det mötet inte slutade så väl. Juncker sa bland annat att May bor på en annan planet. Så jag undrar, hur ser statsministern på sin roll för att kunna påverka och prata med de övriga EU-ledarna? Att det är viktigt att vi nu inte bara har ett enat EU27 utan också att vi har en tydlig samsyn om vikten av att ha goda framtida relationer mellan EU27 och Storbritannien. Tack, statsministern. Varsågod. Tack, herr talman. Ja, först, it will not happen. Det innebär att det kommer inte att ske två helt parallella förhandlingar. Man påbörjar båda faserna vid samma tidpunkt och avslutar vid samma tidpunkt. Det är det som Donald Tusk menar, it will not happen. Men vi är överens om att vi inleder fas 1, och där påbörjar vi utträdesvillkoren. Det är de diskussionerna. När de har fått så pass fast form så att vi ser att nu bär det, nu vet vi vad det kommer att handla om, då kan vi påbörja fas 2, och det beslutet kommer Europeiska rådet att stå för. Det beslutas där, när så har skett. Statsministerns roll i det här är naturligtvis att tillsammans med alla andra vara en pragmatisk medlemsstat och se till att ge uttryck för att betydelsen av att Storbritannien och EU får en så bra relation som det går. Väl medveten om att om man inte är medlem så kommer det inte att bli samma som om man är medlem. Men Sveriges åsikt har varit tydlig hela den resan. Vi vill ha så bra relation som det går med Storbritannien. Tack. Då går det till Tina Acketoft, Liberalerna. Varsågod. Tack så mycket. Tack så mycket för redogörelsen, statsministern. Jag tror att redogörelsen tog längre tid än vad själva mötet gjorde faktiskt. Så det var väl investerad tid. Den svenska linjen ställer Liberalerna sig helt bakom naturligtvis just betydelsen av ett enigt Sverige och ett enigt EU27 naturligtvis. Och det kan man ju säga, det är inte så svårt just nu. Därför att det är som bekant i detaljerna som djävulen sitter. Men att vi i alla fall så här långt är eniga och att man framförallt prioriterar medborgarnas rättigheter, precis som statsministern har redogjort för i flera av ordväxlingarna här. Jag kan ju inte låta bli att säga att kanske det mest intressanta av hela den här ordväxlingen som har varit att Vänsterpartiets partiledare står upp och pläderar för ett EU utan hinder och mer samarbete. Det tackar Jonas Sjöstedt för, och jag hoppas att jag kommer att rama in de här anteckningarna, ska jag säga, och sätta upp dem på vägen som liberal. Men jag håller mig också lite fast vid det här mötet som har beskrivits, som engelska medier ofta gör, som en tågkrasch eller som en katastrof och så vidare, mellan Theresa May och Jean-Claude Juncker. Där May tydligen anser att man inte har några ekonomiska åtaganden visar vi EU, och att EU inte heller kan påtvinga Storbritannien några sådana. Och då hade Junckers svar varit okej, no trade deal.
inga handelsavtal i så fall om detta är ingångsvärdet ifrån. Nu är detta på ett spekulativt skede, men jag skulle ändå vilja höra statsministerns, han måste också ha funderat lika mycket som vi andra över detta. Hur sannolikt är det att vi hamnar i den här typen av återvändsgräns, och vad är i så fall statsministerns plan att lirka det vidare? Tack, statsministern, varsågod. Tack, herr talman. Ja, jag vill nog inte spekulera för mycket utifrån vad som återges i brittiska medier. Men det är klart att diskussionen om vilket ekonomiskt åtagande som finns, det vet vi att det kommer att bli hårt. När det handlar om pengar så blir den diskussionen mycket tuff. Och det kan ju vara, om det nu är korrekt återgivet, en hållning från den brittiska regeringen. Att vi börjar väl här då, där det inte finns något åtagande. Så får vi se. Men jag menar att det är viktigt att britterna följer sina åtaganden, för man gör det så som medlem också. Dels är det som sagt som ligger i budgeten som används, men det är också åtaganden som ännu inte har blivit ianspråktagna, men som är utlovade under den här tiden när man är medlem i EU. Och då tycker jag att det är naturligt att man står för sina åtaganden. Det finns en annan sån här spekulation om huruvida flytten av de två myndigheterna är föremål för förhandlingar eller inte. Och där är ju EU-27 tydligen, det är inte föremål för förhandlingar. För är man inte medlem i EU så är det inte rimligt att man har EU-myndigheter i Storbritannien. Så att visst, det kommer att finnas några sådana här frågor, ämnen som är uppe för diskussion. Men jag vill inte spekulera i huruvida, vad är chanserna för att det blir eller inte blir. Utan låt oss nu sätta oss ner i lugn och ro där chefsförhandlaren får det här mandatet ytterst då, beslutat av rådet. Och sen helt enkelt påbörja förhandlingar. Vi båda, Storbritannien och EU, skyldiga varandra att faktiskt ordna upp det här på ett bra sätt för medborgarna. Men också för medborgarna på längre sikt, se till att vi får en relation som är bra. Det tjänar båda på. Tack, Tina Acketoft, Liberalerna. Varsågod. Tack så mycket. Jag ska plocka upp tråden också vad gäller EU-myndigheterna som en annan fråga. Men jag måste också säga att som liberal är jag ju en extrem frihandelsvän och EU-vän också naturligtvis. Och när statsministern, inte bara statsministern, när regeringscheferna ofta står ute och pratar om handelsavtal så måste vara bra för den egna nationen och för EU. Så tror jag att det är lite där EUs problematik ligger. När statscheferna själv säger att det måste vara bra för Sverige och för EU. Nej, men i själva verket är det ju både och. Det som är bra för EU är bra för Sverige, och det som är bra för Sverige är bra för EU. Och jag tror det är det synsättet man måste hålla fast vid. Men läkemedels- och bankmyndigheterna, de har ju varit uppe i diskussion. Jag vet att statsministern var i min vackra del av Sverige igår. Och bland annat också då fick frågan om myndigheten, läkemedelsmyndighetens placering. Och att den kanske hade varit större chanser för Sverige att få den om vi samarbetar med Danmark för att då placera den i Skåne. Ja, då ska den ut i Sverige i så fall. Jag är statsminister i Sverige och jag kommer att jobba hårt för att vi ska få den till Sverige. I vårt bud så ingår att det är Stockholms-Uppsala-området. Och där pågår ett arbete med att förbereda för den möjligheten. Vi menar på att vi har ett riktigt starkt case här med stark klusterbildning, vi har bra möjligheter på resområdet, på boendeområdet, hotellnät. Jag tror det, man räknar med ungefär 40 000 besök per år på en sån här, till en sån här myndighet. Och då vill det till att allting fungerar för oss. Så att, det kommer att vara Sveriges bud, det kommer att vara ett väldigt starkt bud. Jag tycker mycket om de södra delarna av Sverige också, men i det här fallet så tänker jag jobba för Sverige. Läkemedelsmyndigheten, och då är det Stockholm-Uppsala-området. Tack. Då går det till Jesper Skalberg Karlsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. I fredags på EU-nämndens möte så gjorde statsministern klar att han inte tänker resa mer och att det inte behövs för att hitta allianser eller driva igenom svenska prioriterade frågor. Från moderat sida så ser vi ju en stor potential för Sverige att mer strategiskt agera för att driva på för ett reformerat EU, både vad gäller sakinnehållet men också EU-budgeten. Och jag tycker att ledamoten Åsa Romson använde en liknelse tidigare som passar in bra just när det gäller detta. Att det är lite av en skilsmässa. Och jag har ingen personlig erfarenhet på det området, men jag tror i alla fall att när det blir en skilsmässa då ska man fundera lite på om man verkligen gjorde allting rätt inför den. Debatten om EUs framtid, den är ju i högsta grad
igång och en av huvudfrågorna för egentligen alla EU:s ledare. Så jag skulle vilja fråga statsministern just när det gäller det här att inte resa mer och delta i diskussioner för att driva igenom svenska ståndpunkter. Ser inte statsministern ändå att det finns någonting som Sverige verkligen kan bidra med i den här tiden när många står och velar? Ser inte statsministern att Sverige har en viktig roll att spela nu under det här året när EU:s framtid i någon mening ju ändå avgörs? Tack, herr talman. Tack, statsministern. Varsågod. Tack, herr talman. Jo, jag glömde inte bort namnet på den här europeiska think tanken, men den är en mycket renommerad sådan som säger att Sverige är nog det näst mest inflytelserika landet i EU. Näst mest. Kan man ana vilken som heter. Men inte så dåligt, så det är klart att Sverige har mycket att bidra med. Och vi gör det. Vi deltar mycket. Vi deltar i naturligtvis möten med våra nordiska och baltiska grannar. Bilaterala möten med Italien, med Spanien, med Tyskland, med Frankrike. Jag var nyss i Slovenien, för några veckor sedan i Slovenien. Kommer att åka till Polen, så det är inte så att jag inte kommer att resa mer. Det är klart att jag reser. Jag reser till andra länder. Jag träffar de flesta träffar jag när jag är på Europeiska rådets möten. Sverige har mycket att bidra med. Och vi ska göra det i god samförståndsanda med de andra. Och kommer att fortsätta göra så. Så att det är inte så att frågan var hur mycket mer skulle jag resa. Då säger jag så här att det är inte den kritiken jag får för att jag reser för lite så att säga. Att jag reser för lite, det är inte den kritiken jag får. Jag kommer att resa i Sverige, i EU, utanför EU. Därför att det ger väldigt bra möjligheter till direktkontakter och ta del av andras miljöer, andras erfarenheter, andras historik. Det är mycket, mycket bra för våra möjligheter att påverka också. Tack, Jesper Skalberg Karlsson, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, herr talman, och tack till statsministern för det svaret. Ja, jag instämmer i att Sverige har faktiskt en viktig roll att spela och jag tycker att Sverige borde fortsätta driva på i mer... Ja, en strategisk anda just nu när det blåser ganska kallt inom unionen. Vi har 27 medlemsländer då som ändå blir kvar och gör lite olika analyser kring vad som komma skall. Men jag tycker ändå att för svensk del så finns det en stor chans och en stor möjlighet nu att faktiskt vara en tydlig röst. Att den svenska statsministern agerar enande och pekar ut vart vi egentligen är på väg när andra egentligen bara försöker använda den här processen till egna syften. För som statsministern sa, vi är inflytelserika i EU och då tycker jag vi ska använda den plattformen så gott vi bara kan. För EU är vår närmsta samarbetsorgan och kan påverka mycket mer än till exempel när vi är en Tack. Ensam liten röst i FN. Tack, statsministern. Varsågod. Tack för det. Ja, vi inte bara ska försöka, vi gör det. Vi är det. Vi är i allra högsta grad med och vi är aktiva. Och jag tror det är därför som vi betraktas som det näst mest inflytelserika landet i EU. Det är ingen dålig position och den ska vi behålla. Det är för att vi är konstruktiva. Vi vill bidra, vi vill hitta lösningar. Och gör det i det här fallet på ett mycket tidigt stadium, som jag sa i en annan replikväxling här, att när det här hade skett, precis när det var på väg att ske med folkomröstningen, så hade vi mycket bra dialog med den dåvarande engelska regeringen om vad Sverige kan göra, vad kan vi bidra med i det här och vara en pragmatiker helt enkelt i de här förhandlingarna. Så det gör vi redan, vi tänker fortsätta med det. Sen håller jag inte med om att andra bara talar om sina egna syften, det är inte riktigt så, det finns där också. Men det är många länder som ser fördelar med det här samarbetet och därför jag tror vi kom till skott, till beslut så snabbt med de här riktlinjerna. Tack, då går det till Börje Westlund, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman, och jag ska också tacka till statsministern för återrapporten. Men också notera i det här sammanhanget att precis som när vi har de stora EU-besluten att ta, när vi måste
när vi måste, vad heter det, så att säga, gå samman, så lyckas vi alltid skapa en bred majoritet i Sveriges riksdag. Det tycker jag är positivt. Sen måste jag säga också att ibland så får man déjà vu upplevelser i, när man sitter, när man arbetar med politik, och en sån déjà vu upplevelse hade jag nu när man diskuterade förra gången man skulle ha EU-myndighet i Sverige. Då var precis den diskussionen uppe med Köpenhamn och Skåne då också, och nu är det det igen. Visst är det fantastiskt. Men herr talman, när statsministern, jag tror också att några andra här har så pass myndig ålder, så hade vi ett krig i Europa. Kriget på Nordirland mellan stora delar egentligen det brittiska kungaväldet, kan man säga i det sammanhanget, och mellan de katoliker som finns i Nordirland. Jag är väldigt bekymrad över att det här skulle gå tillbaka till den ordningen igen. Och jag tycker att det finns anledning att man funderar över hur ska man undvika detta. Och därför vill jag fråga statsministern, på vilket sätt kan man så att säga se till att man slipper få igång det här ganska grymma terroristkriget som var inte ett år, inte två år, utan det var i nästan ett par årtionden. Slutligen vill jag också fråga, det kommer ju att vara svårt att förhandla det här av den anledningen att det är ett sånt enormt regelverk som man måste beröra varje liten paragraf. Hur tror statsministern att man kommer att lyckas med det i förlängningen? För det här handlar ju om det traggliga förhandlingsarbetet som man måste komma igång med. Fanns det några tankar om det på toppmötet? Tack statsministern, varsågod. Tack herr talman. Först när det gäller Nordirland så finns det med ett par skrivna. Ett om själva Good Friday Agreement här i själva riktlinjerna, och sen ett extra statement som blev antaget då i samband med mötet när vi då säger att här har vi det. The European Council acknowledges that the Good Friday Agreement expressly provides for an agreed mechanism whereby a united Ireland may be brought about through peaceful and democratic means, and in this regard the European Council acknowledges that in accordance with international law the entire territory of such a united Ireland will thus be part of the European Union. Nu är det ju mycket som talar för att det där kommer att ta tid, och det är klart att det inte bara är EU som kan, så att säga, det är inte bara EU:s agerande som kommer att avgöra huruvida det blir fred, att vi kan behålla freden, eller att det uppstår oroligheter på Irland. Det är annat som spelar roll där också, men det här menar vi är också det som irländarna själv begärde utav EU, av EU 27, eller begärde, önskade och fick det goda sätt. Och det innebär att Irlands ledare, Enda Kenny, han är nöjd med de här skrivningarna. Och det menar jag ändå, då har vi kommit så långt vi kan just i det här stadiet. Sen finns det mer att göra. Ja, det gäller resultaten, det är väldigt svårt att spekulera. Det är, som jag sagt tidigare, det kommer att bli oerhört komplexa förhandlingar. Det är så mycket som står på spel. Men jag tycker ändå med de här riktlinjerna, med de direktiv som kommer att antas senare, så finns en grund för en som jag bedömer en väldigt skicklig och rutinerad förhandlare, Barnier. Och vi måste naturligtvis ge honom och hans team det bästa möjliga stödet, men det kommer att bli svårt, ingen tvekan om det. Men nu ska det här påbörjas och det ska ros i land, och då får vi alla lägga till alla klutar vi kan. Tack. Börje Westlund, Socialdemokraterna, varsågod. Tack herr talman. Ja, man kan väl konstatera också det att Barnier var ju tidigare handelskommissionär och har på det sättet också en stor erfarenhet av förhandlingar. Så det avseende så delar jag statsministerns uppfattning. Och jag menar, när man har jobbat med bara ett eller två eller tre områden, jag har haft förmånen att jobba med flera områden inom just EU-frågorna, så måste man säga att det är ju gigantiska regelverk på varje litet område. Jag har ju jobbat med stora frågorna oftast, men det är ändå så att det är gigantiska regelverk även på de små områdena, där kanske inte ens EU har full behörighet. Och därför menar jag att det här måste man ju fundera över riktigt ordentligt. Hur ska man göra? Vad kommer att hända med regelverken kring till exempel finansmarknadsfrågor som jag just nu har förmånen att arbeta med? Och vad kommer att hända med de stora frågorna som rör konkurrensrättsfrågor? Och där tycker jag det är intressant. Tack statsministern, varsågod.
Tack, herr talman. Jag kan bara dela den uppfattningen. Jag kan inte spekulera. Det kommer vara en otrolig mängd ämnen som i sig var och en är så pass komplexa. Så det talar för att vi behöver ha en väldigt ordnad förhandlingsstruktur. Och därför är de här två faserna helt rätt enligt min uppfattning. Jag tror vi speedar på fas ett om vi gör som vi har gjort nu. Och sen får man naturligtvis ha koll på alla dessa frågor, alla ämnen och där underliggande olika regelverk att de genomförs. Men också därför det finns någon skrivning här också i de här riktlinjerna om det som inte hade kunnat förutses. För det kommer sådana situationer också. Oj, efter alltså den här skilsmässan. Oj, det där tänkte vi inte på. Hur hanterar vi det då? Så att det gäller att ta både hängslen och livrem. Tack, då går det till Dag Klackenberg, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. När man kommer långt ner på talarlistan så har de kloka sakerna sagts. Men jag vill tacka statsministern också för svaren löpande. Jag har fått en del svar på frågor jag har haft. Till att börja med så vill jag bara instämma i samma kloka tanke som jag fick som ledamoten Tina Ackerholt. Jag vill också gratulera Jonas Sjöstedt till att ha kommit fram till en väldigt EU-positiv ställning som jag hoppas kommer att omfatta hela Vänsterpartiet framöver. Och sen vill jag också tacka statsministern för att statsministern upprätthåller de principer som freden i Roskilde faktiskt innebär om vem som bestämmer över vad. Och svensk statsminister ska naturligtvis få en myndighet till Sverige och inte till något annat land. Tack för det. Två korta saker, klarläggande så jag förstår processen, vad som händer. Tidigare så har statsministern varit tydlig med att redan i höst skulle vi kunna fatta principbeslut om de framtida villkoren för EU-medborgarna. Alltså de 100 000 svenskarna och sen alla britter som är i länder. Nu svävar det här lite. Hur ligger det till? Finns det någon möjlighet att vi kan komma till ett sådant beslut redan i höst? Det är min första fråga. Det ska vara kort. Den andra frågan är, vilka möten har statsministern med av oss sedda strategiska partner som Danmark, Irland, Nederländerna, till exempel vad gäller att föra parallella processer? När kan vi tänka oss att ha ett besked för alla dessa svenskar som är i Storbritannien? Och hur väljer vi ut och hur fungerar förmötena med de partners som vi har valt ut? Tack, statsministern. Varsågod. Ja, först, fas 1 som då inleds i juni här då, efter valet och när Storbritannien klarar med det, då inleds förhandlingarna om själva utträdesvillkoren, inklusive då vad det ska gälla för medborgare. Och då är meningen att då ska man kunna komma så långt i det på principnivå, så att det här är de huvudsakliga principerna för detta, så att vi kan inleda i fas 2. Och där kommer då detaljerna, för det är klart att pensionssystem exempelvis, det tror jag vi båda vet komplexiteten av att förhandla, det kommer att ta i alla detaljer kommer att ta lite längre tid, men vi ska vara framme så långt så vi kan säga att ja, men nu är det så lika som vi tror att det kan bli för medborgarna, men det återstår ändå ett antal saker att klargöra. Så det är därför jag pratar om hösten som ett första steg, där principerna för detta. När det gäller möten så har jag sagt tidigare att vi har ju ett antal olika möten. I de här förhandlingarna tror jag är viktigt att vi verkligen håller i EU 27. Och vi hade förmöten när det gäller Turkiet och förhandlingar med Turkiet om migrationsfrågorna. Så hade vi en del förmöten med like-minded. Vi var en grupp på kanske 15 länder ungefär som träffades. Här tror jag det är väldigt viktigt att vi håller på EU 27 på riktigt. Sen kommer det ändå vid olika tillfällen vara i bilaterala möten eller andra möten, diskussioner som rör det här naturligtvis. Men jag tycker det är oerhört viktigt att vi alltid för tillbaka det till EU 27 så att vi inte börjar splittra upp oss. En form av förmöten som vi har alltid är ju de nordiska och baltiska länderna. Vi träffas alltid för det europeiska rådet en halvtimme ungefär. Gå igenom dagordningen, se om det är någonting som vi har problem med eller som någon vill ha stöd för och så vidare. De kommer alltid att finnas där. Så kommer alltid andra bilaterala och ibland multilaterala möten att finnas. Men jag tycker huvudprincipen här för alltid tillbaka resonemanget till EU27. Tack. Dag Klackenberg, Moderaterna. Varsågod. Tack, herr talman. Och tack, statsministern, för svar. Vad gäller den första frågan om svenskarna i Storbritannien så tror jag det är väldigt viktigt att så fort som möjligt ge besked och inte lova
någonting som vi sen inte kan infria tidsmässigt. För det här, det är nästan, om inte livsavgörande så i alla fall, väldigt avgörande för deras yrkesmässiga framtida bosättningsort. Och sen vad gäller den andra frågan om vilka man träffar. Statsministern har ju likhet med mig ägnat sig åt annat innan vi hamnade här. Och då har vi arbetat med förhandlingsdelegationer. Och vi vet ju alltid att i en förhandlingsdelegation så blir det ju alltid grupperingar inne i förhandlingsdelegationen. Och i det här fallet så menar jag att det vore speciellt värdefullt om statsministern inför avrapporteringen då berättar om hur det går i samarbete med de oss närstående. Som till exempel Danmark, Irland och Nederländerna. Tack, statsministern, varsågod. Tack, herr talman. Jag har absolut inget emot det. Det är Danmark, det är Nederländerna. Det är också Tyskland, inte helt oviktig aktör. Också nere i södra Europa tycker jag är viktigt att ha. Det har varit min ambition hela tiden. Och det är faktiskt också en erfarenhet från min tid i den fackliga världen och i diskussioner mellan arbetsgivare och fack. Att inte bara titta på de som är precis runt den utan titta också lite längre bort. Och vi har bra relationer med andra länder som ligger också längre ner. Och det är min ambition att ha det kontaktnätet och de diskussionsvägarna öppna för att vi ska kunna påverka maximalt. Men just i den här frågan om förhandlingen, alltid för tillbaka till EU27 så vi inte börjar successivt och underminera det. För då tror jag vi har en riktig farlig resa framför oss. Tack för det. Det finns inga ytterligare anmälda talare. Därmed dagens återrapportering avslutad.